Hejsan, Andreas Cederqvist här från Hjärnplus. Nyligen så blev jag utsedd till en av Sveriges populäraste föreläsare. Och jag hoppas när ni besöker mig att jag ska kunna visa er varför jag tror att jag har fått den. Vi ska prata om hållbart ledarskap och den inneboende kraften. Om mindset och motivation och metoder för att ni ska orka med så mycket som möjligt för era barn och ungdomar. Så de vill vara där, så de vill utvecklas, men det börjar i er som ledare. Och tänk om det blir som du tänkt. Hoppas att vi ses i januari. Hej.